Couche d'eau.
Backa lite, Jack. Erik! Rasmus, kom in på tvåan! Bredd igen! Jag måste kunna skära den mittfält! Jättebra jobb, Rasmus! Lite närmare på
bakom, Wille, bakom. Rätt sida, Wille. Enkido, pítame Kevin. Kevin Frambot. Vi ser mitten!
alltid lång boll. Falla ner, sätter i mitten. Vi vinner andra boll. Domaren, den studsar inne! Alltså... Ni är på spela nu! Hej, Nej, det var mål, domaren. Sådana saker kan inte se det ner. Viktor! Bra Kim, kör vi. Jack, kom ner! Jack!
William! Vänta på det här! Kom upp, Samila. Domar, tiden! Tiden. Syngrabbar!